Tack så mycket och varmt välkomna till TESOs utbildningskonferens. Jag tycker att det är så härligt att se att vi är så många som har samlats här idag. Allt ifrån forskare till tjänstemän, politiska tjänstemän, till studenter och ministrar. Och jag ser verkligen fram emot en superspännande dag tillsammans med er. För 50 år sedan drygt, det var 1965, så anordnade TESO den första utbildningskonferensen. Samma år så blev det också en rättighet för alla att söka studiemedel för eftergymnasiala studier. Och vi har en väldigt stolt utbildningspolitisk historia i TESO. Bland annat så var vi starkt drivande för utbyggnaden av de då så kallade regionala högskolorna tillsammans med Centerpartiet och för att tillgängliggöra utbildning för fler. Mycket har ju förändrats på 50 år. Då så samlade TESO-förbunden 510 000 medlemmar. Idag så samlar vi nästan 1,4 miljoner medlemmar i 14 förbund. Det där är ju ett uttryck för också den förändring som har skett på arbetsmarknaden mot allt fler högkvalificerade arbeten. Och idag så utgör TESO-förbundens medlemmar självaste kärnan på den svenska arbetsmarknaden. En vanlig onsdag, precis som idag, så går fler medlemmar i TESO-förbunden till jobbet än i LO-förbunden. Och det visar just hur arbetsmarknaden har förändrats. Och självklart så visar det på också vilken framgång som TESO-förbunden har haft i att lyckas organisera alla dessa människor. Som en röd tråd kan man säga genom vår historia så går synen på bildning och möjligheterna till utbildning. Vi har alltid sett att utbildning inte ska vara förunnat ett fåtal. Vi har aldrig trott att högre utbildning förlorar i värde om det är fler människor som har tillgång till den. Utan snarare tvärtom. Ett samhälle med många välutbildade har en mycket bättre förutsättning att vara framgångsrik. Ett samhälle med större innovationskraft, med bättre konkurrenskraft, med en bättre välfärd. Men också sådana viktiga saker som möjligheter till social rörlighet och sammanhållning i ett samhälle. Där har den högre utbildningen en väldigt stor betydelse. Och på många sätt så kan man säga att Sverige idag, om man jämför med för 50 år sedan, är ju ett mycket bättre land att leva och arbeta i. Mycket har hänt. Och vi ligger på topp i nästan alla internationella rankinglistor. Det är sånt som gör oss också väldigt stolta. En av de saker som där vi ofta kniper den här topppositionen, det är ju på innovationsförmåga, på innovation. Och en av de viktigaste förklaringarna till det är just att vi har valt att bygga vår tillväxt och konkurrenskraft på kunskap. Det är kunskapen som har varit grunden för detta. Vi har en hög utbildningsnivå, vi har en god tillgång till den högre utbildningen och vi har också en forskning i världsklass. Och vi vet alla hur otroligt viktigt det är att kunskapen finns där för att företag som ligger i global, liksom internationell stark framposition ska vilja och kunna etablera sig och verka i ett land som Sverige. Kunskapen hos de yrkesverksamma, hos medarbetarna, är ju också helt avgörande för att innovationer, nya idéer, utveckling ska ske på våra arbetsplatser. Och utifrån det här så växer också nya företag fram. Men inte bara det, det ger nya ringar på vattnet. Det föder en miljö och en kultur där nya innovationer och nya idéer också skapas och föds. Kunskap är förstås också förutsättningen för att vi ska ha goda offentliga institutioner. Att vi ska kunna ha en vård som vi kan lita på som medborgare. Att vi ska kunna ha en offentlig sektor som förbättras och utvecklas med nya innovationer och nya idéer. Så kort sagt, vi bygger vårt välstånd och vår ekonomiska förmåga i hög grad på kunskap. Och det ska vara vår strategi även i framtiden. Det är de allra flesta överens om. Men för att fortsätta ligga i framkant så behöver vi utveckla och uppdatera våra kunskaper. Så att vi har möjlighet att ta tillvara de möjligheter som ligger framför oss både nu men också i framtiden. Den här konferensen 2017 har vi valt att kalla Uppdatering pågår.
och det är om utbildning i framtidens arbetsliv. Vi vill att den här dagen ska ge oss alla, alla som är här idag, möjlighet att uppdatera våra kunskaper, fördjupa oss i kring utbildningsfrågor och arbetsmarknadens framtid. Och jag hoppas att också de seminarier som givetvis kommer vara väldigt värdefulla och intressanta, men också de pauser som vi har, att vi passar på då att använda varandras erfarenheter och olika kompetenser för att just föra de här spännande samtalen framåt. Om man tittar på dagens arbetsmarknad så kan man se att den kännetecknas av ett väldigt starkt förändringstryck. Globaliseringen, digitaliseringen, robotiseringen, men också nya behov och nya förväntningar påverkar jobben varje dag. Det ser inte minst TCO-förbundens medlemmar i sin vardag. Den tekniska utvecklingen och globaliseringen innebär ju förstås också utmaningar. Men jag skulle vilja säga att för ett land som Sverige så innebär det framförallt möjligheter. Jag är övertygad om att vi kommer att se en hel massa nya innovationer och tekniska lösningar på problem som vi tidigare tyckte verkade helt omöjliga. Vi kommer att se nya tjänster, vi kommer att se nya produkter och allt det här också innebär förstås att det skapas nya jobb. Men som sagt, för att kunna ta tillvara de här möjligheterna så behöver vi uppdatera och fylla på med nya kunskaper. Och vi måste också förbättra vår förmåga att ställa om, både som individer och som samhälle. Nästan 500 000 jobb försvinner från den svenska ekonomin varje år. Men fler jobb tillkommer, och det är ju fantastiskt. Det vi kan konstatera idag är att det räcker inte som förr med att ha en bra utbildning i början på yrkeslivet för att den sen ska hålla för ett helt arbetsliv. Vi ser att både dagens arbetsmarknad och framtidens arbetsmarknad kommer att innebära att vi behöver fylla på med mycket mer kunskap löpande under ett helt yrkesliv. Både för att kunna motsvara de förväntningar som ställs i de jobb som vi har idag, eftersom de utvecklas i väldigt snabb takt. Men också för att kunna ha förmågan att ta de nya jobben som växer fram. Därför ser vi i TCO just möjligheterna till vidareutbildning och kompetenspåfyllnad genom hela yrkeslivet som en helt avgörande framtidsfråga. Och här har högskolor och universitet en viktig roll att spela. Våra undersökningar visar, när vi frågar yrkesverksamma tjänstemän, så visar att behoven utav just vidareutbildning och kompetensutveckling är stort. Och nästan hälften svarar att de har behov av kompetenspåfyllnad som de inte kan förvänta sig att få via sin arbetsgivare. Och de som då inte kan få det via sin arbetsgivare, när vi då frågar när behöver de den här påfyllnaden av utbildning, då säger 4 av 10 att de behöver kompetensutveckling inom ett år. Och det visar hur snabbt utvecklingen går. Och ytterligare 5 av 10 säger inom 5 år. Och när vi då frågar vilken utbildningsaktör som bäst kan motsvara det behovet som de har, då är det vanligaste svaret högskolor och universitet. Och det är inte så konstigt. För i en tid då allt fler har högskoleutbildning så är det också högskolan vi behöver återvända till för att kunna fylla på med ny kunskap. Vi behöver större möjligheter att kunna till exempel få del av distans, kortare kurser, deltidsutbildningar. Och det vi ser det är att livslångt lärande är en helt avgörande förutsättning. Både för att vi ska kunna ligga i framkant globalt, för att vi ska kunna stärka vår konkurrenskraft och för att vi ska kunna ha den allra bästa välfärden. Och tänk också på potentialen, vad det innebär för enskilda individer. Jag tänkte exemplifiera det här med 3 individer. Jag tänkte berätta om Aida, Beatrice och David, lite kort för er. Och det här är personer som kommer att följa med oss under de här olika seminarierna också. Kommer finnas med på ett litet hörn under konferensens gång. Aida, hon arbetar sedan 10 år tillbaka på en statlig myndighet. Och hon tycker om sitt jobb, men hon känner också ett behov av att utvecklas vidare. Och när hon kollar in jobbannonserna och de intressanta jobb som hon uppfattar är väldigt intressanta, så inser hon att det behövs mer statistik än vad jag läste för 20 år sedan på universitetet.
Så det Aida behöver det är att fylla på med statistik, och hon vill kunna kombinera sitt arbete med studier. Så det handlar om kvartsfart, det kan handla om någon typ av deltids- och kvällstidskurser som är intressanta för henne. Beatrice, hon är ingenjör och hon arbetar på ett mindre företag i verkstadsindustrin på en mindre ort i landet. Både hon och hennes chef ser nyttan av att hon får möjlighet till att fördjupa expertkunskaper som är viktiga både för henne och för företaget. Och det här är kunskaper som företaget inte kan tillhandahålla. Det är ett ganska litet företag. För henne så skulle det passa bäst att kunna få möjlighet att i ett närliggande universitet eller på en högskola kunna ta del av just distans och distanskurser och också kunna komma till lärosätet på vissa delar av sin utbildning. För hennes del, för hennes egen del, så handlar det inte bara om att utvecklas på företaget. Det handlar också om att stå stark i en situation när kanske företaget behöver flytta eller läggas ner. David, han pluggade direkt efter gymnasiet. Han tog en kandidatexamen och kom väldigt snabbt ut på arbetsmarknaden. Han jobbar idag som Key Account Manager på ett svenskt dotterbolag i en internationell koncern. Nu vill han utvecklas vidare, men han inser att för att kunna göra det, för att kunna ta del av de jobben som innehåller mer varierande arbetsuppgifter, så behöver han fylla på med ny kunskap. Han behöver fördjupa sig. Han har ju kollegor i samma koncern som finns i andra länder. Och där kan han se att de kollegorna, det är mycket mer vanligt att de tar en masterutbildning på heltid eller på deltid för att sen direkt komma tillbaka till företaget på en position som innebär att han får en bättre möjlighet till karriärutveckling. Så de här tre personerna kommer att följa med oss under dagen. Det här är exempel på ganska vanliga medlemmar i TESO-förbund. Och vi kommer att diskutera hur vi löser deras utmaningar. Och som sagt, behoven ser lite olika ut. De har lite olika bakgrund och yrkesprofil. Men det de har gemensamt är just behovet av att kunna fylla på med ny kunskap och kompetens. Och det kommer att krävas olika lösningar för det. I TESO har vi viktiga förslag på vad som behöver göras. Vi vill se ett omställningsuppdrag till högskola och universitet. Vi vill se ett utbildningsutbud som bättre matchar arbetsmarknadens och de yrkesverksammas behov. Vi tror att universitet och högskolor behöver särskilda resurser till detta för att kunna göra det. Vi har också en del tankar kring studiefinansiering, kring validering och vägledning. Och allt det här kommer vi, och mycket mer därtill, att prata vidare om under den här dagen. Avslutningsvis, nästa talare kommer från regeringen. Och då skulle jag vilja passa på att berömma regeringen. Det var nämligen så att förra veckan i torsdags så fattade regeringen beslut om att privata aktörer som till exempel omställningsorganisationer ska kunna köpa uppdragsutbildning från högskolor och universitet. Och det är en fråga som vi tillsammans med andra har drivit. Så tack så mycket för det. Mycket bra beslut. Och varmt välkomna igen. Se fram emot en spännande dag tillsammans med er. Tack.